Hej, mitt namn är Julia Johansson. Jag ska köra lite crossfit med er idag. Burpees är ingenting som går att göra med rullstol, de vanliga. Så jag hittar på en annan grej för att få igång flåset. Funkar så här. Så här gör jag frivändningar. Jag börjar med den här för att ha själva stången i. Så att det inte klämmer på benen. Det känns där. Och sen står jag den så långt bak mot väggen som jag kan. För att inte välta bakåt. Och känna ett stöd. Och här kan man också använda en person som står och håller i. Så vi kör lite. Här kan man också lägga på en övning. Så du kör frivändning dit.